Hej och varmt välkomna kära tittare till Vision Sverige. Vi är här på New Wine-konferensen nere i Vänersborg 2019. Och vi har haft en fantastisk tid här hittills. Så det har varit verkligen underbart att se vad Gud har gjort. Liksom. Det har varit massa olika talare som har talat och varit inspirerande. Och fått sett hur människor också får bli berörda. Jag personligen själv också blev väldigt mött också idag i lovsången faktiskt. Men vi har en kär och en god vän till oss här på TV Vision Sverige. Christer Roshamn, han är med oss. Tack och välkommen att du är här. Tack så mycket. Kul att vara här. Ja, så vi, du har ju varit med tidigare också i Vision Sverige. Så ni känner ju igen honom vissa utav er. Så du är pastor i... I Folkungakyrkan i Stockholm. Yes. Sedan 4 månader ungefär. Ja. Och du har en koppling också med New Wine och hela rörelsen här. Mm, absolut. Vill du berätta lite grann? Ja, sedan 4 år så är jag ledare i New Wine. Fram tills nu har jag suttit i styrelsen också. Men min koppling med New Wine är sedan 20 år tillbaka ungefär. Där jag kom i kontakt med ett ekumeniskt nätverk som vill förnyelse. Tror på att vägen till väckelse är förvandlade församlingar som förvandlar en nation. Wow. Så starkt. Väldigt starkt. Vill du berätta lite grann? Alltså jag känner ju säkert varje gång du pratar känner man verkligen bara Guds eld. Men du berättade också lite grann, du delade lite grann om hur du blev kopplad med, var det Collins han hette? Ja, Bruce Collins. Bruce Collins, ja. Precis. Ja. Som ny pastor, 1999, var pastor ett år. Tänkte att alltså, pastor det är att predika. Och inte mycket mer. Så är på en dag med Bruce Collins, som är en av huvudtalarna här på New Wine-konferensen och han är New Wine-ledare i England. Så undervisar han om Guds rike, om att Jesus tjänst är vår tjänst och jag sitter där och fattar ingenting. Men jag tar emot förbön och Bruce han ber för mig och han börjar profetera om min tjänst. Och han säger så här: Kristus, jag kommer med Jesu närvaro till människor. Och jag fattar inte det då, men... Ett antal år senare när jag klev in i en tjänst, jag fick se mycket av omvändelser och helande och mirakel och befrielser. Wow. Så förstod jag att det som Bruce talade ut över mitt liv, det lever jag i. Och igår så hämtade jag Bruce Collins vid Landvetter och då påminner jag honom om när vi första gången möttes. Och där han då bad för mig och profeterade över mig. Min tjänst. Wow, så starkt. Yes. Och ett sånt ord också, ett sånt profetiskt tilltal att få det. Och sen att man får se det efteråt. Ibland kanske det inte är alltid där och nej, då. Det är precis. Så här, oh, men jag fattar inte det här liksom. Men sen efteråt. Hur många år sedan det var? Ja, det är 20 år sedan. 20 år sedan. Och det skulle dröja ungefär en 10 år innan jag riktigt kom in i det. Wow. Jag började se det. Wow, så starkt. Men vad innebär det då att det var som i ledningen då? Arrangerar ni sådana här konferenser? Och är det något mer som ni sträcker ut över mer i Sverige? Ja, som... alltså vi finns ju i olika regioner i Sverige då. Och nätverket består ju framförallt av präster och pastorer. Och vi är ett nätverk för att uppmuntra och stödja ledare, uppmuntra församlingar. Så vi arrangerar, alltså förutom konferenser så har vi också ledarkonferens som är i mars varje år. Vi har regionala ledardagar. I Folkungakyrkan i Stockholm till exempel så är Paul Harcourt som är en av huvudtalarna här. Han och hans hustru kommer till Folkungakyrkan i september för en helg för att vi vill utrusta församlingar till att komma med Guds rike. Inte bara några pastorer utan utrusta församlingar. Wow, så starkt. Vanliga alltså, enkla lärjungar till Jesus som ska göra det här. Så starkt. Wow. Och som de här konferenserna planeras, så tar ju tag att planera de här konferenserna. Yes. Men vad vill ni som sitter i ledningen liksom, och styrelsen, vad vill ni liksom, vad är ert goal? Vad är ert mål med de här konferenserna? Alltså det är ju detta att lokala församlingar förvandlar nationer. Ja. Temat i sommar är ju att församlingen är världens hopp. Wow. För att Jesus, alltså, församlingen är världens ljus. Ja. Det är för att Jesus är världens ljus. Ja. Och så vårt mål med en konferens är ju inte att människor ska komma hit och bli uppbyggda i största allmänhet, utan komma hit och bli utrustade för att leva ett lärjungaliv i sin vardag där de finns. Så att det här ska utrusta, uppmuntra, stärka. Jag
Jag tycker det är så starkt, för när jag har pratat med lite olika intervjuat, lite olika här nu som sitter i ledningen och som är i rörelsen i New Wine, så säger ni allihopa att utrusta. Yes. Och ni alla pratar om att tjänstgöra liksom med familj. Liksom. Yep. Det är som att tjänstgöra med familj. Jag blir väldigt tagen på det och höra det. Och jag tror att det är en ny tid av Sverige i Sverige, att liksom få tjänstgöra med familj, men yes, också att utrusta, liksom, att bara inte bara den här lilla touchen, utan det som ni pratar om, att ligga djupare. Få bemyndiga människor med den auktoritet som Jesus har gett sin efterföljare. Ja, wow. Så vad vill du säga till våra tittare nu som följer med här då? Ja, jag uppmuntrar, stanna kvar vid din dator eller din tv eller din mobil och var med i gudstjänsten ikväll. Ikväll så predikar Paul Orlenius, som är föreståndare i Citykyrkan i Stockholm och en av våra ledare i New Wine. Bli välsignad och utmanad och utrustad. Yes. Amen. Så bra. Tack för att du var här med oss. Vi kommer säkert se dig några fler gånger. Yes, så vi är tillbaka eller snacks. Häng med nu så går vi på scenen så lovsjunger vi Gud tillsammans. Välkomna någon som är frånvarande.
Vi välkomnar honom att storma våra liv med hopp. Det är det handlar om. Fyll mig, andas liv i mig. Jag behöver dig. Det är det välkommen vi sjunger. Han är här. Vi behöver komma hit. Så för dig är hjärtan öppna. För dig är hjärtan öppna. Ingenting kan gömmas. Du förskäls med hjärtat. Bara du är helig. Bara du är värdig. Gud, din väldiga. För dig är. Korsfäst för våran fred.
Jesus, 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 Jes
med fångenskap eller bojor på olika sätt, så lägg bara din hand på ditt hjärta och viska namnet Jesus. Han är din frihet. Frihet har ett namn, Jesus. Jesus, var bojan rids och faller av. Vår boja bryts och faller av. Andas liv, helig Gud, uppväck mig. För undran nu, ge mig tro så jag kan se att det finns mer. Andas liv, helig Gud, andas liv, helig Gud, uppväck mig för undran. Ge mig tro så jag kan se att det finns mer. Jesus, allting börjar här med din skönhet från mig djupare. Väck passionen i mitt hjärta, låt den välla fram, låt den välla fram. Andas liv, andas liv, helig Gud, uppväck mig för undran nu. Ge mig tro så jag kan se.
väcka passionen i våra hjärtan, och jag tror det är en viktig bön. Och vi upplever lite när vi står där att det är som att Gud Fader står med sina utsträckta armar och bara längtar efter att vi ska få springa in i hans famn, men att det är något som håller oss tillbaka lite, att vi inte riktigt vågar släppa ut den där passionen, den där längtan. Vi behöver Gud, hörni. Och jag tror, som en symbol på det, jag sa det förut, vi har ytor här framme. Det är inte så att Gud är mer närvarande här än där bak. Men jag tror det finns någonting just nu i att profetiskt nästan och trotsigt för sig själv kliva fram fysiskt och säga: nu vill jag ha mer av Gud. Jag vill att han väcker mer passion i mitt hjärta. Och känner du det, att jag behöver det, kliv fram nu, kom hit, uppfyll det här området och bara lova Gud, ära honom för den han är. Spring in i Faderns armar. Visa med hela din person att jag längtar och jag behöver dig, Gud. Jag klarar mig inte utan dig. Välkomna fram, så bara ära vi Gud tillsammans. Vi sjunger igen: väck passionen i mitt hjärta. Andas fri, andas fri.
Jesus, du förtjänar allt. Jesus, du förtjänar allt. För du har skapat allt, och allt är skapat för att du ska få all ära. Jesus, Jesus, du förtjänar allt. Jesus, du förtjänar allt. För dig har skapat allt, och allt är skapat för att du ska få all ära. Jesus, du förtjänar allt. Jesus, du förtjänar allt. För du har skapat allt, och allt är skapat för att du ska få all ära. Ska vi hjälpa honom? Jesus, du förtjänar. Jesus, du förtjänar allt. För du har skapat allt, och allt är skapat för att du ska få all ära. Heliga, heliga och änglar böjer sig för dig. Äldste lägger kronor inför Lammets tron och sjung. Jesus, du, Jesus, du förtjänar. Jesus, du förtjänar allt. För du har skapat allt, och allt är skapat för att du ska få ära. Heliga och änglar, helige och änglar,
sång. Sjung i tungor, sjung din egen melodi. Men vi ger honom ära en stund och går lite utanför kartan. Du är värd all ära, Herre Jesus Kristus. Tack för vad du gör just nu, Gud, ibland oss. Tack, Gud, för att du skakar om oss. Vi behöver det, Herre. Väck oss, väck oss, väck oss, Herre. Kovara shanto. Mer av dig, Herre. Mer av dig, Herre. Mer av dig, Herre. Mer av dig, Herre. Mer av dig. Mer heligande. Mer. Kovara shanto, sugor och shanto. Väck oss, Herre. Väck det som sover i oss, Herre. Kovara shanto. Kovara shibara santo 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 santo. Halleluja, shigara santo santo. Vi lägger all likgiltighet under dina fötter nu, Kristus. Vi lägger all lathet på något sätt under dina fötter. Våra felaktiga motiv och liksom snevridna, tokiga liksom inriktningar som vi får ibland. Vi lägger allt det under dina fötter, Kristus. Och så ber vi återigen, väck passionen i våra hjärtan, Herre. Passionen för dig. Passionen för din brud, din församling. Passionen för ditt ord. Bara santo och santo. Kom här, kom här, kom här. Passionen för bönen. Jesus Kristus. Jag tog ett ord till oss alla. Till oss kristna i Sverige. Guds folk i Sverige är come out of the shadows. Kliv in med fullhet i ljuset. Ibland så lever vi liksom i ena armen eller så här lite bekvämt i mörkret. Men lite i ljuset, för jag vill ändå se vad som pågår. Men det är inte det Jesus vill.
come out of the shadows. Se till att liksom han får tvätta dig ren. Se till att han får bränna bort allt som inte är du, som är tänkt att vara du i ditt liv. Och det är därför vi vågar kliva fram i tillbedjan, kliva fram i ljuset, kliva fram i det som han har för oss. Vi behöver bli ett frimodigt Guds folk. Vi behöver bli självlysande av honom. Det enda stället en skugga är bra, det är när den faller på någon annan och någon annan blir helad. Men det är för att han är ljus. Bort skugga! Bort skugga! När Sanna dansade här förut tillsammans med sin dotter så blev det så tydlig bild för mig. Hur de fick sitta tillsammans och hon fick härma liksom en förälder. Och sen göra själv och man följde med. Och det blev en dans och de bjöd in varandra. Så är det att tillbe Jesus Kristus. Så är det att tillbe Gud som far, som förälder. Han vill visa oss först liksom. Följ mig. Gör så här. Och sen liksom får vi ta initiativ och han följer med. Och vi får dansa tillsammans med vår Herre. Och jag tror att det var en profetisk bild för oss alla. En inbjudan till det. Och vi ska också apropå barn få dela några ord. Barnen har på barnkonferensen lyssnat in några ord från Gud som de vill dela med er. Som handlar om helande. Och vi kommer dela det redan nu. Vi kommer inte ta någon lång stund och be för det nu, men om det här är till dig, om du hör det här var till mig, så kan du bara räcka upp handen liksom, som en bekräftelse på att det här var till mig. Och så ber vi en kort bön och sen kommer vi under predikan och fortsättningen här se hur Gud fortsätter hela. Men vi tror, eller barnen har hört från Gud att det är människor med hörselskada här inne som Gud vill hela. Någon som har ett skadat finger som låser sig i ett visst läge. En bild av ett barn som jollrar, en bebis som behöver bli helad eller någon som längtar efter att få barn. Någon har ett krossat skulderblad, trasig strupe, någon behöver komma hem, någon med bruten arm, någon med blödarsjuka, någon med ischias i höger ben, värk nere i höger ben, någon med metallplatta eller spik i armen efter bruten arm eller ben, och att Gud vill ta bort en rädsla, oro över att det ska gå upp igen. Om du känner igen dig i något av det här, räck upp din hand bara som en bekräftelse på att det här var till mig. Så ber vi, Herre, kom med ditt helande nu. Vi tackar dig för att du talar genom allt ditt folk, unga och gamla, det spelar liksom ingen roll. Och nu har barnen fått lyssna in vad du vill säga, och vi vill dela det, och vi vill tro på det, och vi vill be om helande, vi vill be om upprättelse för alla de här åkommorna och skadorna. Kom nu, heligande, rör dig i rummet. Kom med helande. Vi talar till varenda sjukdom här inne och säger gå i Jesu Kristi namn. Gå nu i Jesu Kristi namn. Jesus är här. Jesus är här. Medan ni sätter er där ni är eller rör tillbaka till era stolar, så skulle jag vilja presentera kvällens talare. Det finns sådana där människor som jag tänker på ibland. Jag tänker, wow, så där skulle man ju vilja vara. Det där skulle man ju vilja kunna. Paul är en sån människa. Han är en stor förebild för mig. Vi har inte känt varandra jättemånga år, men sen jag träffade dig första gången så har du gjort ett stort intryck i mig, i mitt hjärta. Och jag beundrar det du står för och det du gör. Paul är en väldigt modig människa.
som vågar hela tiden, gång på gång, söka Guds rike, Guds vilja i det han gör, i det han står i. Och trots, liksom, oavsett om det blir motstånd, oavsett om det blir riktigt jobbiga perioder, så står han fast. Och han kommer tillbaka och han fortsätter tala om Guds nåd, om Guds kärlek, om Guds trofasthet. Och hans kärlek till Jesus och till församlingen, den liksom bara växer genom det här motståndet, verkar det som. Det finns liksom inget som kan ta det ifrån honom. Han är en otrolig strateg, en böneman, en ledare i Guds rike som jag bara vill att ni ska lyssna på nu. För han har någonting från Gud att dela. Kan vi inte bara räcka våra händer mot honom och i heder liksom, hedra en Guds tjänare, får väl signa. För han är en riktig tjänare, han är liksom ingen som vill ställa sig överst, utan han tjänar underifrån. Men vi vill signa det, vi vill signa dig Paul, vi vill signa det som du står för och det Gud har lagt i ditt hjärta. Och jag vill verkligen välsigna din kärlek till Kristus, din kärlek till Guds ord och din kärlek till Guds församling som är så vacker att se. Tack Herre. Och jag ber om välsignelse över den här stunden nu när Paul ska få dela ord ifrån dig. Tack Kristus. Herre, tack för att du har satt Paul precis där han ska vara. Ja. Sitt i kyrkan i Stockholm. Mm. Och i det här så får vi också lov att välsigna honom, hans familj, ja, hans församling, ja, och vår huvudstad, Herre. Ja. Herre, tack för att Paul och församlingen får ett redskap att återvinna Sverige. Återvinna ett steg i taget. Tack för att du fyller honom med din ande just nu, Herre. Så han får skvätta över på oss andra. Tack för att du är den aldrig sinande källan, Herre, att ösa ur. Yes. Så tacksamma Jesus. Vi ger det tillbaka till dig. Och att jag skapat för att du ska få all ära. Allt det du har gett oss, det ger vi tillbaka till dig Herre. Och vi tillsammans med änglar och de äldste lägger ner våra kronor och vi säger allt detta Herre. Och vi säger tack Jesus för att du dog i vårat ställe Herre. Att du tog den skuld som var vår och du friköpte oss. Du tog vår skam, vår förbannelse, sjukdom, våra bojor, allt lade du på dig Herre. Så satte du oss fria och gav oss liv och liv överflöd tillbaka. Vi är så tacksamma Jesus, till dig går all ära.
Så ber vi ikväll att ordet du lagt på mitt hjärta skulle få gå ut i kraft och i hopp, tro. Lyfta börd och bryta ok, Herre. Men ingjut tro i våra hjärtan den här kvällen. Och hunger och längtan efter mer av dig och din närvaro överallt i våra liv. Där överallt där vi går fram, överallt där vi är i vår vardag, varje arbetsplats, varje skola. Överallt. Vi vill se din närvaro bryta fram i det här landet. Vi tror att i din närvaro, när du kommer här, då blir det bra igen. När du får vara ljuset så kan inte mörkret annat än att fly. För mörkret har sannoliken inte övervunnit det ljuset. Och vi ber att det ljuset skulle få lysa klarare i ditt folk överallt. Överallt, Herre. Överallt i det här landet, från norr till söder, öst och väst, Herre. Varenda stad, varenda samhälle, varenda liten stuga. Vi ber att det ljuset ska få lysa fram. I Jesu namn ber jag. Amen and amen. Och jag vill säga varsågod och sitt ner, men det gör ni ju alla redan. Men ni hör, kan vi inte uppmuntra de här fantastiska tillbedjarna och lovsångarna? Och alla som är tjänar här ikväll, tack alla tekniker och bildproducenter och ett fantastiskt tv-team från Norge, känner jag. Vision Norge, vi är så glada för att det är här. Så välkomna ikväll. Paul heter jag, som sagt, och jag är gift med Therese som sitter här framme. Vi har tre barn. Och vi är så glada för att vara en del av det här, New Wine. Och det är så gott också att se ut över det här gänget. Och se vänner från alla olika strömmar i det här landet. Allt för länge så har samfundgränserna, murarna, dragit upp den här segregationen i Kristi kropp. Men nu ser vi, och vi får krama om varandra som EFS-are, EFK-are, ekumenia, pingst och trosrörelse och allt vad vi heter. Och det är något nytt på gång, alltså. Och den här platsen är faktiskt unik i Sverige. Att vi tillsammans får låta Guds faderns härlighet, som blev given till sonen och som sonen gav till sin församling för att vi skulle vara ett. Och det här är ett uttryck för det. Ett uttryck för att Guds härlighet håller på att förena sin kropp. Är du glad för det? Jag är så grymt glad för det här. Jag är så glad att jag slipper sitta i min egen lilla kyrka, i mitt eget lilla samfund, och grotta ner mig i våra små specialläror. Utan jag får bredda vyerna. Ni har hjälpt mig, jag är så tacksam för det. Och sen är jag tacksam för en annan sak här ikväll, specifikt. Och det är att jag har en vän här. Han heter Pastor Tiller. Och han representerar något annat viktigt här ikväll. Han sitter här nere, så kan inte du stå upp, Tiller? Han leder, är en av pastorerna inom Redeemed Church. Han är en zonledare i Sverige och har 12 församlingar som han stöttar och hjälper. I Sverige så finns det 40 Redeemed Church just nu. I UK finns det 800 Redeemed Church. Deras vision är att plantera en församling var 50 minut. Bilväg från varandra. Kan vi inte bara hedra honom och alla de som kommer till det här landet för att plantera församlingar och evangelisera det här landet. Love you, bro. Och det är någonting på gång i det här landet. I Stockholm just nu så finns det 150 församlingar som identifierar sig som karismatiska. Alltså man tror på andet liv och andes gåvor i nutid. 150 församlingar i vår huvudstad. Det är 35 000 medlemmar i de församlingar. Och då har vi inte räknat de troende fyllda med anden utöver i alla andra sammanhang. Det är en fantastisk skara. På Jesus troende fyllda med den heliga ande. Av dem så är ungefär 80-90 migrantförsamlingar. Och 50-60 av dem har planterats de sista 10 åren. Det är den tiden vi lever i, mina vänner. Det är det som sker just nu. Och vi måste bara öppna våra ögon. Att Guds församling i Sverige är inte representativ här ikväll. Och det är fint, för det är där vi är. Men det är inte där Gud vill att vi ska vara framledes. Gud har någonting annat. Och vad säger Gud till oss i den här tiden? Om du går med mig till Uppenbarelseboken
så tror jag att det finns en uppmaning. Näst sista kapitlet i Bibeln. Kapitel 21 och vers 17. Så står det så här: och anden och bruden säger kom. Anden säger någonting, och det unika i det här, det är att bruden äntligen börjar säga samma sak som anden. Det unika är att bruden har inte sitt snack och pratat om sina grejer, utan har kopplat upp sig helt riktigt mot himmelen och börjar lyssna och börjar säga samma sak som anden säger. Anden säger kom. Och vad som händer, det är att det blir ett eko på jorden. Och de som hör det och som är villiga att höra, de säger kom. Och den som törstar, nu kommer folket, nu kommer väckelsen. De börjar komma. Och den som vill ska fritt få ta emot livets vatten. Vad vi kallar för väckelse. Kommer när bruden, när anden kommer i samklang med varandra. Och det här kom. Kom samman. Den här enheten som vi pratar om. I hans härlighet. I hans närvaro. Det finns en växel till. Det finns någonting som vi ännu inte har sett. Det finns någonting som vi står inför. Det finns någonting som Gud håller på att samlas oss till. I enhet, en härlighet som övergår det som vi har varit med om tidigare. Det handlar inte om att komma tillbaka till källorna. Utan det handlar om att komma in i de framtida källorna. Det är bra gamla källor vi har, så det är inte det. Men det finns någonting som Gud gör. Som handlar om ett kom och komma samman. Där Jesus ger sin faders härlighet till församlingen. För att vi ska vara ett. Och där ekot ska gå ut i Sverige. Och när det gör det, så finns det en törst förberedd av fadern. Den törsten, hungern i landet, ligger där och väntar på en församling som reser sig upp. Och säger kom, nu är det tid. Nu är det tid att söka Herren. Är ni med så långt? Känner du vittringen av det? Ser du molnet på himlen? Att det är någonting som skiftar. Och jag älskar Hans. Yay! Brother. Alltså, och sluta inte påminna oss om att det är en ny tid. Sluta inte vara profet. Sluta inte säga det. För att det kommer någonting runt hörnet. Vi måste våga fortsätta bara säga det. Och påminna oss andra. Om att vi kan inte bara sitta stilla i båten. Och vara lika samma som igår. Utan det är någonting som har med nuet. Och någonting som vi behöver vara lätta på fötterna. För det skiftar. Det förändras. Och vi har en fantastisk nationell ledare i Hans. Som är fingertopparna i det här. Jag lyssnar alltid. Lyssnar lite. Vad är det? Och så plockar Hans upp det. Och så springer jag efter det. Och sätter ner i backen. Och så kör vi. Okej. Okay. Den här härligheten då. Vad ska den ta vägen och vad ska den gå? Ja, den ska ju naturligtvis inte stanna här inne. Utan den ska bli till världens ljus. Det är ju poängen. Och jag skulle vilja ta dig i liksom vattenmetaforen. Till Hesekiel kapitel 47. Och där har du tempelkällan, heter rubriken i kapitlet. Jag läser lite grann från början där. Och det står så här: sedan förde han mig tillbaka, profeten talar, till husets ingång. Och där fick jag se vatten rinna fram under husets tröskel på östra sidan. För husets framsida låg mot öster och vattnet flöt ner under husets södra sida, söder om altaret. Sen för han mig ut genom norra porten och ledde mig fram. Och så tar han honom ut på en resa där han börjar mäta det här vattnet. Och är du bibelläsare så vet du att det här vattnet stiger och berör liksom hela kroppen, och man skulle kunna ha en predikan om det. Men det som hände sen i de här vattenmassorna som sipprar fram. Vattnet gick så högt att man måste simma. Det var ström som man inte kunde gå över. Han sa till mig: har du sett det här, människobarn? Vers 6. Sedan förde han mig tillbaka upp på flodens strand. När jag kom tillbaka såg jag många träd längs stränderna på båda sidor av floden. Då sa han till mig: detta vatten rinner fram mot den östra delen av landet och flyter ner över hedmarken och sen ut i havet. Vattnet som bryter fram rinner till havet och vattnet blir då sunt.
Överallt dit den dubbla strömmen kommer upplivas alla livande varelser som rör sig i stim, och fiskarna där blir mycket talrika. För när detta vatten kommer blir vattnet sunt. Och allt får liv där strömmen rinner fram. Älskade, vi ska få ett Sverige som blir sunt och fullt av liv. När vi reser oss och när vi sträcker oss efter Guds härlighet och Guds närvaro i oss och genom oss, då blir det en ström som ska sprida sig över hela det här landet. Det ska rinna på ett sånt sätt så att det berör allting, och allt det rör vid blir sunt och kommer till liv. Det är vad väckelse gör. Det hämtar hem det. Det formar om och återtar det som är Guds. Guds härlighet och Guds närvaro genom oss. Och där finns också en predikan, och vi kommer kanske lite tillbaka till det. Men jag skulle vilja att du sätter fokus på någonting som jag tror syndes på i bibeltexten här. I vers 1 så står det så här. Han förde mig tillbaka till husets ingång, och där fick jag se vatten rinna fram under husets tröskel. Att den mäktiga eller transformerande kraften för landet, det har med en liten ström som sipprar fram under tröskeln. Det här som ska nå ut och förvandla det här landet i den här texten, så kommer det inte som väldiga brus, utan det kommer som en liten ström under tröskeln, möjligtvis knappt synbar. Där sipprade fram, där vällde det fram, och jag blir så otroligt uppmuntrad av detta. För jag ser på alla oss i det här rummet. Och jag tänker, tänk om. Tänk om vi blir en tröskel. Tänk om var och en av oss blir en av dessa som ställer sig och säger, Herre, låt det där sippra fram genom mitt liv. Det behöver inte komma som en väldig ström, något mäktigt, och vi inte alltid känner oss som det här. Men det finns någonting med den här strömmen. Det finns någonting med det här som sipprar fram och tar sig in och tar sig under. Där är du och jag. Där är du och jag. För att nå det här landet, en sipprande skara. En skara som är medvetna om vem som bor på vår insida. Vi är medvetna om vart vårt inre är kopplat till. Och jag tänker, vad sker? Vad skulle ske om bara vi i det här rummet, ett tusental eller 1500 eller vad vi är. Tänk om vi skulle medvetna om den som bor på insidan. Och vi kan det här, många av oss, den undervisningen. Men tänk om vi skulle ta det ett steg till. Och medvetet ställa oss i vår vardag och på våra arbetsplatser. Och så här, nu Herre, nu är jag den där tempelkällan. Och jag ska minsann låta dig sippra fram genom mitt liv. Jag ska bli den där tröskeln varpå du genom mina, under mina tår eller vart du nu läcker ut. Och så ska jag bara stå där och låtsas som ingenting. Ah. Och vad händer? Det är att Guds närvaro börjar läcka. Det händer någonting med miljön. Förra hösten, personligen har jag varit på en resa när det kommer till det här med Guds rik i arbetslivet. Och ni som känner mig, ni vet att jag vevar det här. För jag tror att det här är på Guds hjärta. Jag tror att det är tid för oss pastorer att liksom vända rörelsen från att kom till min kyrka och sätta dig i min kyrkbänk och få mig att se bra ut. Om vi nu har sjunkit så lågt. Så att jag kan gå till min kollega och säga att nu har jag en rumpa till som sitter på en stol. Jag vet inte om vi har sjunkit så lågt. Men ibland undrar man. Men det vi bjuds in till nu, det är, tror jag, pastorer, vi som är här, pastorer och ledare. Det är att börja se på vårt folk på ett annorlunda sätt. Och se var och en som en vardagsmissionär. Du och jag, vi samlas på söndagen för att så medvetet vara med och sända ut varenda kotte. Spridas överallt där vi befinner oss. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag kanske. Och där ser vi oss själva som de här trösklarna. Tänk om vi samfällt gjorde det. Tänk om vi blev ett folk som gjorde det. Det här landet kommer inte bli detsamma.
Det här landet är omöjligt att det här landet kommer bli detsamma om vi tillsammans läckte Guds närvaro samfällt. Tänk om det här året med 365 dagar av bön inte bara blev i våra kyrkor, men ett sändande från våra kyrkor in på våra arbetsplatser, in i våra skolor, in överallt där vi befinner oss i vår vardag. Och där säger vi: Fader vår som är i himmelen, här helgar jag ditt namn idag. Jag låter den här platsen få vara en plats där ditt namn ska få bli helgat. Idag ber jag att ditt rike ska komma där jag står. Och jag ber att din vilja ska ske där jag befinner mig. Tänk om vi samfällt stod tillsammans och förlöste Guds närvaro över vårt land. Det här landet kommer inte bli detsamma. Det finns inte möjlighet att det här landet kan stå emot en församling full med Kristi härlighet. Som går ut och gör det lilla. Nämligen att bara låter vattnet sippra ut lite under tröskeln. Är du med mig? Så det här med arbetsgrejen då, att få sända folket var och en och se var och en som kallade, utvalda, men specifikt områdessfär där man har fått en trädgård att ta hand om. Hela det synsättet på varje troende. Med det synsättet så har jag ändå liksom brottats med det. Men hur då? Blir vi en ny arbetarrörelse i det här landet? Hur blir vi en himmelsk arbetarrörelse som går ut sänd av himmelen? Och då förra hösten så började de här tankarna stiga. Men tänk om det är så att det är just bönen, just det profetiska i Guds folk som är spjutspetsen i det här. Tänk om det handlar om att inte om att bönen är svaret, men bönen är vägen till att finna svaret. Tänk om det är så att det ligger i bönens natur att få dels läcka Guds närvaro och för det andra få direktiven som vi behöver. Och så började den här liksom bilden i mitt inre för vår egen församling, Citykyrkan Stockholm. Så tänkte jag, tänk om vi är 700 medlemmar. Tänk om några av dem är beredda att ta det här och springa med det här och ställa sig i sin vardag. Och säga, Gud, ditt rike här. Jag vet inte om man kan göra det i lunchrummet eller i fikarummet. Men det finns väl någon gripande toalett någonstans där man kan få be lite grann i fred. Så att den här platsen har jag fått från Gud. Inte bara toaletten, men lite större än så. Nu heligande, jag välkomnar din närvaro här. Och det här är någonting vi säkert gör. Men tänk om vi skulle göra det intentionellt. Tänk om vi skulle göra det strategiskt. Tänk om vi skulle täcka det här landet med bön. Hur som helst, hem till min egen församling. Jag tänkte att vi måste pröva det här. Så vi har bönefasta varje år i januari, 3 veckor. Och det är en höjdpunkt på året när vi festar på Guds närvaro. Avskiljer oss och bara är mer med Gud. Det är något alldeles underbart. Vi samlas i kyrkan varje kväll och det brukar vara en 80-tal, 90-tal, 100-tal bedjare och det är liksom bara fantastiskt. Men så tänkte jag så här, tänk om vi nu kunde istället sända ut varandra och be på samma sätt på våra arbetsplatser. Och det ni ser på bilden här nu då, det var att jag utmanade varandra och vi tänkte kanske ett 50-tal, 100-tal nappa på det här. Och så satte vi upp en karta i kyrkan. Och så fick man plutta ut sin plats. Här är jag i min vardag. Här läcker jag Guds närvaro. Här ber jag. Här är det jag ställer mig och säger ditt rike på den här platsen. Och så börjar de här pluttarna, svarta prickarna, placeras ut en efter en efter en efter en. Och i slutet av den här perioden när jag räknade så hade vi 250 platser i Stockholm. Och det här är bara vår församling. 250 platser i Stockholm som arbetsplatser och vardagsplatser som blir böneplatser och bönealtare där Guds närvaro bjuds in. Aj, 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 aj. Det där är bättre än vad du gav respons på nu faktiskt. För det där är hopp. Det där är hopp i det. Därför att tänk om du och din församling. Inte bör vi göra exakt så här, det är inte poängen. Poängen är att vi gör det. Poängen är att vi går från att säga amen och ja och allt det där till att faktiskt göra det. Skillnaden är ju när vi börjar be. Och det här gav mig så mycket hopp för vårt land. För jag tänkte om lilla vi och vi i Citykyrkan Stockholm kan göra detta. Tänk om
det här året av bön blev någonting som inte samlades i kyrkorna primärt, eller kan du få göra också, men tänk om det är någonting som går ut i arbetslivet och börjar läcka Guds närvaro i varenda företag och skola och departement och sjukhus och vad du än har. Guds närvaro förändrar och förvandlar allt. Så är det bara. 35 000 lärjungar i Stockholm som ställer sig dagligen och inbjuder Guds närvaro. Det är klart det förändrar. Det förändrar både atmosfären och det förändrar bedjaren. Bönet är inte svaret, men bönen är vägen in i svaret. Och det är där vi börjar lyssna, det är där vi får in fine tune, det är där vi plockar upp det vi sen ska göra. Det profetiska kopplas till det apostoliska. Det kanske var mycket kyrkloser i det, men där det lyssnande kopplas till görandet. Där vi blir först inlyssnande och sen utförande. Ett liten story där som välsignade mitt lilla hjärta. En av dem som varit med och bett på sin arbetsplats. Han är arkitekt och kom till mig här innan sommaren och hade haft ett utvecklingssamtal med sin chef. Och frågade hur det var och hur han trivdes och sådär. Och det var bra. Han gillar sina arbetsuppgifter och allt det där. Och tycker att de är duktiga där på kontoret och så vidare. Men alltså, atmosfären kan vara lite... sakna uppmuntran. Lite sådär. Det är liksom inte så positiv atmosfär. Chefen lyssnar och frågar, vad tänker du då? Liksom, nej, men det skulle behöva mer uppmuntran. Det skulle behöva en annan kultur av uppmuntran här. Liksom. Okay. Och så berättar den här bedjaren då, så att, ja, i till exempel i Romarriket så var det så här att när Romarriket skulle utbreda sin kultur, då sände man ut apostlar. Och apostlarna var utsända att bygga den romerska kulturen där man hade intagit nya områden. Aha, det där var intressant, tyckte chefen. Så att de fortsatte prata. Och efter en liten stund så, jag vet inte om jag återberättar allt korrekta, men ungefär så här. Så säger chefen, men kan inte du bli, det kommer inte stå i din arbetsbeskrivning offentligt, men kan inte vi få utse dig till en uppmuntransapostel här på den här arkitektkontoret? Ja. Han bara, ja, han fattar ju liksom vad de pratar om, det kan du få göra. Och sen är det så här, efter lite samtal efter det, så ska vi i augusti här nu ha en personaldag. Och vi ska prata om lite. Men jag tänkte vi kan väl ta en timme och prata om det här med att bygga kultur. Och så kan inte du prata lite om uppmuntran och sådär. Ja, men det kan jag göra så här. Och så kom chefen tillbaka lite senare och sa att, ja, men vet du vad? Vi ska göra hela den här personaldagen. Och det ska handla om hur vi bygger kultur. Så att vi kan få bli en uppmuntrande kultur. När Guds närvaro läcker in. Det här är ju ett fantastiskt exempel i all sin enkelhet. Vi har inte sett det påverkan och inverkan fullt ut. Men när vi börjar be och när vi faktiskt bjuder in Guds närvaro, då förändras atmosfären. Och så börjar vi lyssna på ett annat sätt. Och plötsligt så börjar cheferna plocka upp nya saker. Och det börjar ske saker. När vi ber. Vi vet det. Skillnaden är när vi gör det. Skillnaden är också om det här sker på en arbetsplats eller om det sker på arbetsplats efter arbetsplats. Det är skillnad om vi blir en arbetare eller om vi blir en arbetarrörelse. En himmelsk arbetarrörelse som primärt bär in Guds närvaro, läcker Guds närvaro på varenda arbetsplats. Det är det jag ser framför mig. Så vilken skillnad gör då Guds närvaro? Det kan göra sånt här. Jag skulle vilja att vi tog ett bibliskt exempel. Bara för att lägga i en växel till kanske. Från första Samuels bok kapitel 5 vers 1. Det här är ju en grymt avig berättelse. Men det finns någonting i det här som är läckert. Filisterna tog Guds ark och förde den till Ebenezer, till Ashdod. That's where you were. John, you were in Ashdod that last week, yeah. So that's where they were. Okay, de bar in Guds ark i Dagons tempel, och ställde den bredvid herr Dagon. Och när Ashdoditerna tidigt nästa dag kom dit och fick se herr Dagon ligga framstupa på marken framför Guds ark,
Vad gör de då? Då tar de upp herr Dagon och reste upp honom igen på hans plats. Men när de kommer dit tidigt nästa morgon såg de återigen Dagon ligga framstupa framför Herrens ark, och inte nog med det. Dagons huvud och hans båda händer låg avbrutna på tröskeln. Och sen är det intressant här. Bara kroppen sitter kvar på honom. John, har du någon uppenbarelse på det här? Nej, ta det sen. Hans, nej, ingenting. Nej. Paul Harkert har en uppenbarelse om det här, så du kan prata med honom sen. Filisterna skäl Guds närvaro, tabernaklet kommer in i templet, Dagon, här Dagons tempel. Och det är det som sker som är intressant och som jag tror en kraftig uppmuntran till dig och mig här ikväll. När Guds närvaro inbjuds på din arbetsplats, då måste Dagon falla. Jag spelar ingen roll vilken avgud du släpar upp där, men Dagon måste falla. Det spelar ingen roll vad som reser sig och någon annan försöker resa upp igen, men det måste falla. Det är samma språk som vi använde här idag och igår, att när ljuset bryter fram så måste mörkret vara då. Fly, det försvinner, det har ingen chans. Det finns inte i alla i världen att mörkret pallar ljuset. Lika lite pallar avgudarna när Guds närvaro inbjuds av en på Jesus troende som inbjuder Guds närvaro. Guds närvaro är en maktfaktor. När Gud kommer, vad kan väl stå? Vad kan väl bestå när Herren tar sin boning? När han kommer, vad kan resa sig upp emot vår Gud? Måste inte alla knän böja sig? Måste inte alla göra det för hans närvaro? Och så är det. Och den här bilden är underbar. Hur Dagon bara faller ihop. Och sen så känner vi igen det här, liksom, att vi har bett och det hänt någonting. Och så är det precis som någonting bara vill resa upp det där motståndet igen. Och så går vi där liksom ifrån besvikna. Jag tänkte, jag visste det. Och Gud bara, nej, tillbaka. Stå pall. Stå kvar på den onda dagen. Inse att Herren har gett dig vapenrustningen, svärdet. Hela kostymen är din för att stå kvar på den onda dagen. Efesierbrevet 6, eller hur? Så mycket i Guds rike handlar om att bara stå kvar. Och i den fina introduktionen, Johan, som rörde mig. Jag kände Gud bara, rörde vi mig. Så jag inte höll på att kunna komma vidare. Men det du sa, tror jag, något av det var i alla fall att du stod kvar. Och jag tackar Gud för den nåden. Den nåden att få stå kvar. Att inte ge vika. Att inte ta alternativ 2 och 3, utan få stå kvar. Att få stå kvar i det Gud gör. Det finns många segrar och tyvärr en del förluster när vi helt enkelt bara backat och inte tagit steget mot Dagon. Och vad som händer i andra skedet, det är att Dagon inte bara faller utan huvudet ryker. Auktoriteten lyfts från honom. Händerna bryts av honom. Hans handlingskraft och hans inflytande bryts av hans kropp. Där ligger han. Och han blir liksom till ett talesätt istället. Det blir någonting som var en gång som inte längre någon vill kännas vid. Guds närvaro i dig. Kristus i dig, härlighetens hopp. Den här världens hopp är i hans församling. Hans härlighet bor på vår insida. Och när vi ställer oss enkla troende som du och jag. Och bara säger Guds rike på min arbetsplats. Guds rike där jag är. Det har samma kraft som den här arken som kommer in i Dagons tempel. Samma kraft. Samma kraft. Och det var någon annan härlig syster som kom till mig här. Marianne innan här. Och bara så här, tack Paul för att jag predikade det här vid ett annat tillfälle. Just det här med strömmen. Att den lilla strömmen. Och så står jag i en situation. Och det har inte riktigt brutit igenom ännu. Men bli påminn om den där stilla strömmen. Den flyter ändå fram. Och när den fortsätter att flyta fram. Och fortsätter att flyta fram. Och fortsätter att flyta fram. Och fortsätter att flyta fram. Till slut så har vi täckt landet. Så mycket i Guds rike handlar om bara. Stå fast. Stå kvar.
vet att Gud verkar. Vet att han sitter på tronen. Vi vet inte om det är i den här generationen. Vi vet inte det. Jag vet inte om jag kommer få se det mitt hjärta drömmer om. Men jag vet en sak. Att jag kommer i Guds nåd arbeta. Kanske mer än de flesta, vad vet jag. Och lägga mig på kudden och veta. Dock inte jag, utan Guds nåd som var med mig. Och lägga min sträcka till loppet. Och kanske det är mina barn, vad vet jag. Om Herren dröjer. Vi får väl se. Men kanske är det någon annan. Men ingenting har varit förgäves. När det handlar om Guds närvaro och att älska människor. Jag tänker på dig som anställd. Jag är anställd i en kyrka. Och det har sin välsignelse. Men du som är anställd inte i kyrka. Det är en dubbel välsignelse idag. Jag tänkte på det här lite. När det handlar om Guds närvaro och auktoritet. Och det är så här att du som är anställd någonstans. Jag tänker att det där anställningsbeviset. Det är din lagliga rätt att vara på den platsen. Du har fått laga rätt att stå, sitta, vara på den platsen. Och jag tänker någonstans, kanske det är så här, i den andliga dimensionen. Att det finns någonting av laga rätt du har att på den platsen utöva inflytande. Jag har inte kanske jättemycket teologi på det här. Men jag vet att Gud, han sätter gränser för länder. Och han verkar över olika nationer och territorier. Det finns någonting av gränsdragningar. Och det är inte bara så att jag kan definitivt inte gå in på din arbetsplats och utöva inflytande. Det är säkert. Vad det har för andlig dynamik, den är svårare att avgöra. Men en sak är säker, att du är där. Och är det dessutom så att du är anställd, du tillhör det här företaget eller har en överlåtelse. Det är klart du har en laga giltighet att bjuda in det inflytandet som är Guds närvaro. Jag bara vill liksom påminna om din rättighet som troende, som en andefylld människa. Och så har du laga kraft att ställa dig där. Och läcka Guds närvaro och ta auktoritet i din trädgård. För det är någonstans det handlar om. Att vi som Guds folk vaknar för vår kallelse och utkorelse och den trädgård svär som Gud har ställt dig i. I min familj, jag och Therese och våra barn, det är ingen som bara tutar in i min familj och gör vad de vill. Nej. För där har jag auktoritet. Det är ingen som bara kommer in och joxar och börjar uppfostra mina barn. No way, Jose. Alltså, där är jag kung. Där har jag auktoritet tillsammans med min fru. Så gav Gud oss vår familj. Adam och Eva insatta i trädgården, så att ta hand om den. Och se till att den växer, kultiveras. Gör något med den som ära Gud. Jag ger den till dig. Och så kommer ormen. Och det är bara du som har auktoritet i din egen trädgård. Det är bara du som kan tala till din orm att ge vika. Och är du med mig? Behöver vi jobba mer med den tanken? Du har en trädgård, du har blivit givet. Och så tänker jag att kanske det är så att även i arbetslivet och ute i din kallelsezon så har du auktoritet. Du har någonting att förvisa och säga nej till och du har någonting att säga ja till. Någonting att binda och någonting att lösa. Och i vårt fall så frigör vi Guds närvaro. Och vi inbjuder honom att tala till oss så att vi kan agera på det han säger. Du har fått auktoritet i din trädgård. Din arbetsplats, där du är. Du behöver inte vara chef, du behöver bara vara anställd. Du är där, du är tillgänglig, du finns utsänd. Jag tror att Gud i sin visdom, tänk på den här tanken nu. Att Gud i sin visdom har ett folk i Sverige som han strategiskt har utvalt och placerat för en tid som denna. Tror du det? Eller är det bara random? Springer vi omkring som yra höns? Och du kanske inte tänker så här, men jag bara valde en utbildning och jag bara hamnar där. Ja, men jag tror inte ens på det. Du kan ju leva i uppror, va? Du kan ju göra en jona liksom. Men då har Gud sina vägar att föra dig in igen. Men rent på det stora planet, Gud har ett folk i det här landet. Han har ett folk som är utsända, strategiskt placerade. Och när vi vaknar, tänker när vi inser och vågar välkomna Guds närvaro. Vad sker då? Vad är det som väntar när vi tar den positionen och när vi börjar välkomna den helige ande på det sättet?
Ett exempel från mina yngre dagar, för att rikta mig hit bort till ungdomarna, tonåringarna. Vad roligt det var att vara med er igår för övrigt. Massa gott, jag fick vara med och predika på nattmötet. Men ni är ju förmodligen i en skola och det är samma tillämpning. Den anställde har en zon, en auktoritet att utöva på sin arbetsplats på samma sätt. Elever, ni har rätt att vara på er skola. Er skola tillhör er. Det är er plats. Ni får vara där. Jag får inte komma in där. Du kan möjligtvis bjuda dit mig och ha någonting liksom. Men jag har inte rätt att vara där. Vi kan inte bara kuta in på skolorna i Sverige, eller hur? Men du är där. Du är där och du har möjlighet att välkomna den heliga ande där. När jag var då 17-18 år och fått möta Jesus och han förvandlade mitt liv. Då föddes det här i mig. Tänk att få börja be på vår skola. Tänk att få se någonting ska ske på vår skola. Och jag har en kompis till. Vi hittade en trappuppgång. Och högst upp i den trappuppgången så var det liksom en frizon. Och där började vi be. Och vi började säga, Gud, kom till Bärsan i Linköping. Linköping, Bärsan ska bli frälst. Och vi började tacka Gud för vår skola. Och vi sa, kom Gud, rör vid våra vänner. Kom med din närvaro. Bad inte exakt utifrån det jag predikar idag. Men liksom bara det att vi började välkomna Gud. Tror du att någonting börjar ske när vi ber? Det är självklart, hörrni. Det är självklart att Gud börjar svara. Och min klasskompis blev frälst. Och en till blev frälst. Vi började se några bli fyllda med den heliga ande. Och plötsligt så fick vi ett rum av skolan där vår kristna skola kunde vara. Och någonting började ske på Bärsan i Linköping. Varför? Därför att vi började släppa in den heliga ande. Därför att vi började be. Och där är du på din skola. Och du kan få ta Guds närvaro och bjuda in. Och låta den här strömmen sippra fram. Kanske bara lite, lite. Bara så att det börjar hända någonting. Guds närvaro är så kraftfull. Guds närvaro förändrar allt. Guds närvaro knockar dagen. Guds närvaro skiftar ett skeende. Och det spelar ingen roll vilken avgud du står inför. Guds närvaro är starkare. Och jag tänker då två saker till här innan vi ska gå mot avslutning. Jag tänker på Gideons strategi när han skulle besegra midjaniterna. Och också en bild som vi använt hemma. Och han får ju en hel armé till sitt förfogande, men det liksom funkar inte, utan han ska ha 300. Och de här 300 ger han en fackla, på tal om eld, Hans. Vi är fackelbärare, vi är eldbärare. Och den här elden sätter de en kruka över. Ett kärl, ett lerkärl som skyddar och döljer den här elden. Och sen så skickar han ut de här soldaterna och omringar midjaniterna. Och jag tänker lika strategiskt, har Gud placerat oss? Och kanske det är någonting av att vi har den här facklan. Du är fackelbärare, jag är fackelbärare. Och så började vi be. Bam! Så smäller vi sönder, likt i berättelsen. De här lerkärlen spricker. Och plötsligt så lyser elden tydligt på natthimlen. Och plötsligt så omges fiendens läger av 300 eldar och ett härskrik. För Gideon och Herren! Och så blir full kaos i fiendeläger. Elden fanns där. Kärlen höll det dolt. Och kanske det är så att vi har fått vara något av dolda en tid. Men kanske är det nu en tid när de här kärlen ska brista och elden ska bli synliggjord och brinna. Inte bara på ett ställe, men på 300 ställen. Så fienden blir fullständigt förvirrad. Han vet inte vart han ska gå, för han kunde inte se det komma. Fire, ja. Som man säger i Afrika. Du behöver åka till Afrika lite mer, kan jag säga dig. Och bli doppad lite African fire. Ja. Guds hemliga strategi. Det finns någonting som är dolt för fienden. Annars skulle han aldrig ha dödat
Jesus till exempel. Det är någonting som är dolt. Han förstår inte Guds visdom. Det finns någonting som är sparat, som är hemligt. Och som även är dolt för oss, för den tid som ännu inte är, men som ska komma, så uppenbarar han det. Och när vi genom profeterna börjar ana detta och vi faktiskt tar det tillvara och börjar gå i den riktningen, då är någonting nytt på gång i det här landet. Fajajajaja. Sista poängen. Dags att förvandla vatten till vin. I berättelsen i Johannes 2 så står det att på den tredje dagen var det bröllop i Kana i Galileen, och Jesu mor var där. Och även Jesus och hans lärjungar var bjudna till bröllopet. Men vinet tog slut. Och Jesu mor säger till honom, de har inget vin. Och Jesus svarar henne, kvinna, vad har vi med det att göra? Du ser att alla redan är druckna. Och min stund, nej det står inte, men min stund har inte kommit än. Det står senare. Hans mor sa till tjänarna, gör vad han säger till er. Vers 11 står det, det här var det första av de tecken som Jesus gjorde. Han gjorde det i Kana Galileen och uppenbarade sin härlighet. Och hans lärjungar trodde på honom. Okej, nummer ett. Vi är bjudna till bröllopet. Du som anställd, du som elev, du är bjuden till bröllopet. Du är inbjuden av din arbetsgivare eller någon att vara där. Det de inte visste när de bjuder in dig, det är att de också bjuder in Jesus. Det är Guds hemliga plan. Det är det som inte fienden kunde räkna med. Att du i honom besitter samma auktoritet som Jesus. Att samma ande som uppväckte Jesus från de döda bor i dig. Och är så kraftfull att ingen dagon i det här landet kan stå honom emot. Okej, så nummer ett, du är bjuden. Och för nummer två, vinet är slut. De har inget vin. Och det är något väldigt bra. Det här landet saknar vin. It's empty of wine. Överallt där vi går så ser vi mörkret. Vi ser tomheten. Vi igenkänner vinet är slut. Det är faktum. Det är ett bra faktum. För det är tillfälle för den bjudna gästen att bjuda fram Jesus som den hemliga gästen. Att röra vid det där vinet och se till att det blir gammalt gott vin. New wine serving old wine. Eller något i den stilen. Guds folk går ut. Tack. Igenkänner. För jag blir ärligt talat lite trött på en del som ska måla upp mörkret. Och den dystra bilden över Sverige. Och vi ska be emot och härja. Och det är ju helt riktigt, fienden och färd, och det är mycket elände. Och vi skulle kunna skriva många böcker om det. Men det är inte det som är lösningen. Lösningen är ju inte att analysera avsaknaden av vinet. Utan svaret är ju att bli ett folk som inte skyr mörkret, men som stiger in i mörkret. Lösningen är ju inte att vi bygger skyddsrum och katakomber, utan lösningen är ju att vi går ut och tar oss an det här. Vi bygger, jag vet inte var, avfyrningsramper, så vi skjuter iväg oss kristna, jag vet inte var, men vi går ut in i mörkret och tar oss an frånvaro av vin. Vi tar vattnet och så börjar vi precis som Jesus uppenbara den härlighet som han hade fått av fadern har han nu gett till sin församling. Och när det är vår tid att uppenbara faderns härlighet på ett sånt sätt så att Jesus blir igenkänd i sitt folk. Att vi går in på de här festerna som håller på att urarta av en eller annan anledning. Antingen för mycket vin eller inget vin. Men om det är oavsett så kan vi gå in där och bli svaret. Varje tillfälle du hör det i anden så att säga, eller kan tolka det som så, vinet är slut, mörkret är här. Då är det en inbjudan för din
för dig och mig att gå in. Jag älskar det från början av Bibeln, när Guds ande svävar över mörkret, över kaos, över det som inte har någon form. Guds ande drar sig aldrig undan det som är kaotiskt. Guds ande drar sig aldrig undan det som är mörkt, void, allt det där. Utan Guds ande vill dra sig nära det. Gud vill komma in där och han vill forma någonting av det som är formlöst. Och han vill ersätta det som är kaos med ordning. Han vill byta ut mörkret och sätta in ljuset, eller hur? Genom sitt folk. Lovsångare, ska ni göra er redo. Jag vet inte hur det är med dig, men för min del så upplever jag att det här är någonting som Gud redan gör. Och det är väldigt skönt. För vi behöver inte försöka få till någonting, utan snarare ta rygg på det Gud redan gör. Det är någonting som håller på att skifta i vårt medvetande när det kommer till vad Guds rike är. Att Guds rike och överhuvudtaget vad kyrka är. Att kyrka handlar inte om vad vi gör här inne. Utan kyrkan är både det här och att vi är sända in i världen. Men det som är lite skiftet i mitt huvud, det är att i det sändande missionella perspektivet så handlar det inte bara om att starta församlingar. Eller att gå ut och be för en sjuke. Eller att vinna människor på gatan. Utan det som är skiftet, det är att ta hela Guds riket in i arbetslivet, in i vardagslivet på ett sånt sätt att det uppenbara Guds härlighet på ett påtagligt sätt och påvisa vem han är som uppstånden Jesus. Att hela den rörelsen, och jag får utmana oss som är pastorer här, att vi får ännu mer tydligt söndag efter söndag vara med och sända vårt folk och be för vårt folk, stötta vårt folk, fråga hur de har det och välsigna dem i det Gudsrikes uppdrag de har som läkare eller som sotare eller försäkringssäljare eller vad de än är i sitt arbetsliv, så är de där för att läcka Guds närvaro. Tänk om vi ställer frågan, hur går det? Vad har skett? Vad har hänt? Hur påverkar Guds närvaro i dig, din arbetsplats? Är det något som jag kan be för? Är det något som jag kan fasta för? Är ni med? Hur vi som Guds tjänare i huset, om man säger, får vara med och sända och vara backupen. Låter det bra, eller? Är det liksom, du bara, men det här har jag tänkt på hur länge som helst. Vad tur att du också har fattat det. Ja, då en till i klubben. Då är vi med. Okej. När de här 250 börjar be, de bara äntligen liksom. Han har fattat. Och på riktigt så tror jag att ett stort problem sitter här. Oss här. Och att så mycket av det här handlar om fel fokus. Men Gud gör någonting. Gud håller på att vända det här. Gud håller på och sänder oss. Och Alfred, du kan få börja spela. Även om Jesus i den här berättelsen är lite motsträvig vad det kommer till att göra vatten till vin, så tror jag inte att han är det egentligen. Han är bara lite förnulig. Jag tror han älskar att förvandla vatten till vin. Jag tror att han älskar att uppenbara sin och faderns härlighet. Jag tror han älskar att ta sig an dig och dig mig som är mer vatten än vin. Och jag tänker att vi ska börja i den änden av att be för varandra. För det är fortfarande så här att vi kan inte ge det vi inte har. Och det överflödet som han vill ge till den här världen, den ska få fylla oss och så. Flödar över. Han vill förvandla oss till vinbärare, den helige andes vin, och förvandla det som är vatten till vin. Så det är den första inbjudan här ikväll. Du kan stå upp, hörni. Jag vet inte om du blir stressad av mitt budskap idag och känner, oj, nu ska vi göra mer saker. Och jag hoppas att du inte misstolkar mig så, utan tvärtom. Utan hamna, vila tillbaka in i Guds närvaro med vetskapen om att Guds närvaro är inte mindre stark i
eller mindre klar på din arbetsplats, utan han är där. Och lika mycket som vi så att säga hjälper varandra att fokusera, med Gud är här redan. Vi påminner ju varandra om det. Gud är redan här. Vi behöver inte dra i honom. På samma sätt är den här predikan uppmuntran till dig att säga, Gud är där i din arbetsplats. Gud är där på din skola. Det jag utmanar dig dock till, det är ju att vi kan rör oss in i den medvetna bönen och positionen, hållningen på insidan. Att det här är min trädgård. Det här är min sfär. Här har Gud sänt mig. Så det finns två inbjudningar här idag. Och vi kan göra så här att vi förebedjare kan få komma fram och fördela sig lite ut här. Och om den här sidan så söker du dig som du vet att du behöver själv. Du har områden själv där du behöver Jesu vidrörande. Du vet att du behöver bli förvandlad, påfylld med gammalt gott vin av hög kvalitet ifrån himmelen. Du behöver få uppleva hur han fyller dig på nytt. Det finns ett område kanske som du är så tärande. Det är liksom en riktig tyngd över ditt liv, men att Gud ikväll kan få komma och ta det området och förvandla det till vin. Att ta det som skulle kunna bli till skam och vända det till seger. Okej, så den sidan, om du känner ikväll. Jag vill också välkomna dig som haft en tuff vår. Ackumulerad stress och press som sitter i kroppen. Och vi vet nog alla hur det kan kännas. Låt Jesus redan ikväll få ta det. Du bara, amen, jag har inget vin. Gud vill ge dig vin. Här borta är du som känner ikväll att det här utmanar dig. Och du är den i Jesaja 6 som säger, vem ska Herren sända? Nej, men det finns en redo och en allvar kanske känsla i det med att jag är beredd att gå dit Herren kallar mig. Jag är beredd att ställa mig på den platsen. Och det är faktiskt en andlig konfrontation som det handlar om. Det handlar om att ställa sig. Som jag sa, så många segrar i Guds rike handlar om att bara stå kvar. När vi hade bett i de här 3 veckorna i Stockholm, så jag ska inte dra hela den storyn, men det var så tydlig andlig konfrontation. Jag har aldrig förr blivit dödshotad, men det blev jag precis i skarven efter det. Och det är liksom bebryktigt. De dödshoten, det är ju en dagon som försöker härja lite grann. Kommer inte vinna, kommer falla. Men det är lite otrevligt. Ganska mycket otrevligt. Ångestladdat. Öken. Ja, men så du vet, det finns mycket att beskriva. Det var inte alls lätt. Det var jättejobbigt. Men vi behöver därför ta ett ja, lärjungabeslut. Jag lägger ner mitt liv för att gå in i det här området. För att även om jag skojar om det här lite, så är det högt allvar i den här kallelsemedvetenheten. Så här så har vi en kallelsemedvetenhet. Jag säger, men jag vill i mitt arbetsliv. Jag vill tydligt ställa mig där. Jag upplever att Gud har kallat mig att vara ingenjör. Gud har kallat mig att bygga företag. Gud har kallat mig att finnas i skolväsendet. Gud har kallat mig att vara politiker. Gud har kallat mig att skriva. Gud har kallat mig att vara i den här sfären. Och här står jag. Och här ska jag läcka Guds närvaro så bra jag bara kan. Så mycket jag bara kan, så vill jag öppna upp dig Gud, din närvaro, och läcka den och bli en del av en arbetarrörelse som täcker det här landet med Guds närvaro. Sen har du varit där och tagit emot, så kan du få gå över dit också. Vi tillber hörni, och så kommer det mer av inbjudan under kvällen här. Välkomna fram, så söker vi Gud tillsammans. Oh, and we saw in first.
hans närvaro är påtaglig. Vi fick så många kunskapens ord att det inte är lönt att sätta upp dem. Hörrni, vi tillhör en Gud som vill hela allt och alla hela tiden. Vi tillhör en Gud som vill hela, upprätta och försona varenda människa på den här jorden. Paul har pratat om det här vattnet, att stå som tröskel. Och det här vattnet stiger. Och om du behöver helande ikväll, kom fram och bara stå här framme. Och vi gör det här till en flod av levande vatten där Guds kraft bara finns. Som ett steg av att bara kliva in i det vattnet. Och i det så ber jag, Herre, förlös ditt helande för den som behöver det ikväll. Förlös ditt helande, Herre, för själsliga sår, för kroppsliga behov, Herre. Och för en ande som blir helig och ren. Förlös mer av dig ibland oss. Låt ditt ljus skina över oss. Som en uppmuntran så kan vi bara säga att varenda en av barnens kunskapens ord blir bekräftade i de vuxnas också. Plus en massa till. Men kom bara fram om du har behov att bli helad eller vidrörd på något sätt. Så sjunger vi någonting mer. Jag glömde en grej. Jag glömde faktiskt en grej. Idag finns det möjlighet för dig som har ett behov av kroppsligt helande. Så finns det några från barnkonferensen som vill be för dig. De kommer göra det i vuxens sällskap. Det finns några stolar längst ner i det hörnet framplacerade. För dig som har behov av ett helande till din kropp. Några barn, några ledare finns där nere för att ta emot dig. Gå och få förbön av barnen. Thank you.
Jesus, du är allt för oss. Livets mening. Sjung Jesus. Thank you.
ut i ljuset. Låt skuggorna skingras på alla områden i ditt liv. I Jesu namn. Det fantastiska med Gud är att han slutar inte verka för att det här mötet går mot sitt slut. Utan han verkar hela tiden. Han talar hela tiden. Så jag vill välsigna det som Gud gör i dig. Jag vill också välsigna det som Gud gör genom så många av er idag. Det är så vackert att se Guds folk komma i funktion. Och det som sker här inne nu, det är så behagligt. Det är vackert. Mina vänner, det som Paul talade om idag, det gäller oss. Det var från Gud det han talade. Jag tror det är viktigt ibland att göra profetiska handlingar. Jag sa det ordet i början också, att liksom, ja, men vi kliver fram hit. Inte för att det är något magiskt här framme, utan vi gör det. Jag tror att det här med facklorna och krukorna som krossas, liksom, att bam, där är vi liksom. Och Gud får använda oss precis där vi är, där han har satt oss. Jag tror att vi ska göra en grej med det nu. Och det handlar om arbetsplatser, det handlar om vår familj kanske. Det handlar även, tror jag, om fritidsaktiviteter. Där vi finns, där vi har ett inflytande, där vi är en del av en grupp, liksom, där vi är inbjudna till bröllopet, så att säga. Så jag tror just nu att du kan få, om du vill vara med på det här, bara res upp ena armen så här, som att här håller jag min fackla med en kruka över. Och så ska vi på en given signal få ta vår andra hand och så bara slå sönder den. Och vi gör det hårt, för det behövs ett hårt slag för att slå sönder en hård kruka. Och jag tror också vi ska ta det hela vägen. Vi ska skrika ett härskri för Kristus. Och
när vi gör det så är det på något sätt att det som Gud tände i dig när Paul predikade och du kände, men det här är ju bra, det är så här det ska funka, jag vill vara på min arbetsplats, jag vill se hur Guds rike flyter utifrån mig, jag vill vara med. När du gör den här handlingen så är det någonstans att säga, jag säger ja till det. Och jag vill inte gå härifrån och bara tänka vilken bra predikan det var. Utan jag vill gå härifrån och leva på ett nytt sätt. Är ni med på det? Så upp med krukan, upp med elden. Och så slår vi sönder den här krukan. Är ni med på det? För våra arbetsplatser, för vårt land, för vår stad. Är ni med? Jag räknar till tre och så slår vi och så skriker vi för Kristus. 1, 2, 3. En hjälte som kan frälsa, som bor i oss. Gideon var inte den största, tvärtom. Han var den minsta i den minsta familjen, den minsta släkten, minsta. Men Gud bodde i honom. Du har nu sagt ja till Guds kallelse att vara där du är, redan är. Och att hans rike ska få strömma ut. Tack Jesus att du har förtroende för oss. Fyll oss med din ande nu, Herre. Fyll oss. Mer av helig ande. Ruhul Gudus. Fyll oss, Herre. Fyll oss med din glädje, Herre. Låt oss inte kartlägga mörkret. Låt oss inte lägga all tid på det. Utan låt oss komma med glädje in i en värld som har tappat glädjen många gånger. Låt oss komma med hopp in i en värld som tappat hoppet. Låt oss komma med helande in i en sjuk värld. Låt oss lägga vår tid och vårt fokus på det istället. Att komma med ljuset in i mörkret. Lys på oss, Herre. Bara du gör mig fri från
Gud är nådefull och god. Det är så vackert. Det är så vackert att få möta Gud tillsammans. Jag tror ni ska bära med den här kvällen som en viktig kväll. Det Gud gör här inne på något sätt, här inne, det är för att det ska ut dit. Och vi kommer att avsluta den här kvällen så. Ta med det som Gud gör i dig och bär med dig ut. Låt vattnet sippra ut genom dig när du möter människor. Säg det till Jesus imorgon när du vaknar. Gud, låt ditt rike få synas genom mig idag. Låt de människor jag möter idag vara mer välsignade efter de träffar mig än de var innan. Tack för ikväll. Imorgon fortsätter vi med konferens. Vi börjar här klockan 9, är det va? 9. Då är ni välkomna tillbaka. Gå i frid och tjäna Herren med glädje. Amen.
nått kvällens slut här på New Wine-konferensen för ikväll. Vi har lyssnat till Paul, här är du också här med oss nu som gäst. Tack för att du tar dig upp hit också och prata lite grann med oss här också, ja. Och med våra tittare. Vilket fantastiskt budskap. Jag sa det faktiskt Kristoffer också innan där. Lite så här liknande känslor tycker jag som. Jag känner igen Jensen Franklin lite grann när du pratar. Och jag var så här, det är typ som en svensk Jensen Franklin. Jag vet inte riktigt om det är så här typ. Men man verkligen så här vet att det var verkligen starkt budskap som du gav. Och bilderna liksom, allt det du pratade om verkligen. Så här, det är sånt som bara kommer stanna hos en också. Man kommer komma ihåg det. Ja, vad roligt. Verkligen starkt. Ja. Yes, men vad liksom fick du att inspirera dig? Vad blev du inspirerad av liksom att ge den här predikan här nu ikväll? Det här budskapet har levt med mig ganska länge, ja. Eller så. Inte minst betoningen på arbetsplatsen, att ta Guds rike dit, att se varje troende få identifiera sig som kallad och sänd. Jag tror att vi har haft en snedvriden bild av det här med kallelse lite, att det är liksom pastor, missionären, de som jobbar i kyrkan eller så. Va? Just det. Men det här att få sända Guds folk ut i arbetslivet. Det har varit, det är väl de senaste åren har varit väldigt mycket på mitt hjärta. Så det här är liksom en fortsättning på det kan man säga. Och det är så viktigt också att uppmuntra folk in liksom, att det handlar inte bara typ när du ska vara ute på missionsfälten eller liksom massa såna grejer. Alltså din missionsfält är ju också din arbetsplats. Precis. Jag har alltså jättemånga vänner som liksom är liksom fired up, liksom brinner för Gud och allt det här. Men, och i olika positioner, men Gud bara använder dem på arbetsplatserna och det är så underbart. Ja. Så det är verkligen korrekt, och jag tror speciellt i Sverige också, att i en tid som denna nu. Ja, jag tror, ja men precis som jag sa på slut, jag tror inte det är någonting som vi behöver sen pusha igång. Nej. Utan jag tror någonting vi stiger in i. Mm. Och Gud, jag ser liksom någon som jag bad för här i slutet, han berättade att för 2 år sedan så upplevde han Gud tala till om att börja be för sin arbetsplats. Och har gjort mycket av det som jag pratade om här ikväll. Och också fått uppleva en del motstånd i det. Och så går det, för att använda kvällens bild, det här liksom dagon reser sig liksom. Och man kan ju bli trött i själen när man liksom har kämpat eller man liksom hoppats. Och så bara nej, så blir det motsatt symptom åtminstone. Då. Så igen då, jag tror att det här är något som bubblar i församlingen. Du sa det att du tror att det är något som vi kommer kliva in i liksom, utan prestation och så. Ja, så viktigt. Det är verkligen så med Guds ande också när han gör någonting. Det är aldrig något som vi behöver prestera fram. Nej, utan det är något man bara kan kliva in i, eller hur? Verkligen, jag tror det är viktigt. Och att det här kvällens budskap inte blir liksom som ett tungt ok där. Nu ska jag göra det här utöver. Utan faktum är att när vi i vårt arbete bjuder in Guds närvaro, då blir vårt arbete också utifrån vila. Utifrån att han är med. Ja. Så det är faktiskt... Jag tänkte faktiskt precis fråga dig det. Ja. Tror du att det är liksom som att det är en del av det inre livet med Gud som kommer ut bara liksom? Eller hur? Ja, det är det. Och ett sätt att medvetengöra det är ju bön. Alltså bön, som vi säger, förändrar inte Gud. Nej. Utan det förändrar oss. Ja. Möjligtvis att vi då genom att vi bjuder in honom att det förändrar det som är runt omkring oss då. Ja. Men och som du säger, Gud bor. Jag menar, härligheten så bor i oss. Mm. Frågan är om vi är medvetna om det. Mm. Och genom bönen så medvetande gör vi det. Ja. Och att faktum är att utifrån det då börja förstå vår till... Liksom, det som händer på arbetet, det som är kaos, vad är orsaken till det? Ja. Och så börjar Gud visa oss det. Vi kan be konkret in i saker. Mm. Man får en annan liksom, så här, urskiljning och skärpa i hela situationer. Precis. Och en annan vishet också. Ja. Du pratar ju också om det i ditt budskap. Ja. Om visdomen som inte är fin, det liksom kan förstå sig på Guds visdom. Precis. Jag älskade det där. Jag var så här, wow, det där var bra. Ja, ja. Men du är ju också pastor. Vi tänker berätta lite grann också om det för vissa tittare som inte känner till dig. Men jag tror många känner till dig. Mm. Men berätta lite grann om dig själv, vem du är, vart du är pastor någonstans och så. Ja. Paul Lenius heter jag. Yes. Pastor, föreståndare i Citykyrkan i Stockholm. Ja. Sen 6 år tillbaka. Varit i församlingen där sen 2008. Eller 2007. Men 2008 så var vi med och startade bibelskolan som finns i Citykyrkan. Som heter IBIOS. International Bible Institute of Stockholm. Ja, det har jag hört om också. Mm. Så där har vi varit de sista 10 åren då. Ja. Så innan det har jag känt i andra församlingar och varit pastor och sådär. Åh, härligt. Men nu är det gott att få dig. I huvudstaden är
Ja, vad härligt. Och sen är jag gift med Therese. Ja, det är viktigt också. Det är också viktigt. Så, ja. Så blir frugan glad också. Ja, men precis. Nej, men vi känner Gud som familj. Det är väldigt viktigt för oss. Ja. Och som par med att vi står tillsammans känns så. Mm. Och våra tre fantastiska barn. Så, så det är liksom... Jättehärligt. Något vi gör tillsammans. Ja, så härligt. Och hur är själva kopplingen med dig och New Wine, liksom movement-rörelsen? Ja. Just nu så är jag med i ledningsgruppen. Det finns tre stycken som håller ihop det övergripande ledarskapet. Så jag är en av dem, Hans Wolfbrandt och John Dernebor. Som är styrelsen då, som är en arbetande del under ledningsgruppen. Då. Mm-hmm. Sen vi har varit i New Wine. Första gången var 2011 när Bill Johnson var i Malmö. Var liksom första gången fysiskt var med på en konferens. Okay. Och sen efter det så har vi liksom byggt relationer, vuxit in i, i den här gemenskapen. Vad starkt, vad kul alltså att höra. Och vad är, liksom, jag har frågat det liksom, olika människorna i ledningen nu. Vad är liksom, vad är er önskan med denna konferens liksom, som nu här också i Vänersborg? Vad är er önskan, ert hjärtas önskan att Gud ska göra och ni vill se? Vad är det för frukt ni vill se utav det här, man säger så? Mm. Alltså, New Wines liksom, vision är ju lokala församlingar som förvandlar nationer. Ja. Så det handlar väldigt mycket om att utrusta den lokala församlingen. Mm. Både enskilda och ledare. Och att det här får vara en utrustningsplats. Sen är ju det som jag sa inledningsvis här kväll också, att komma samman från alla olika sammanhang, samfund och strömmar. Att det finns någonting. Psaltaren 133 pratar ju om att hur ljuvligt är det inte när bröder bor endräktigt. Där befaller jag min välsignelse. Wow. Och det är någonting som jag känner, den här gemenskapen, det är någonting Gud lägger till av sin välsignelse. Mm. Så det vi tror att, varför vi har det, vi kommer samman för att få tag på det som vi bara har när vi är tillsammans. Mm. Men att också sända då, oss tillbaka till våra lokala församlingar och sen ut i arbetslivet. Då. Wow. Så det är det här, den rörelsen tillsammans och ut igen. Ja. Och New Wine är en sån bred samling då, om man säger rent samfundsmässigt, så är det liksom all kristet då. Mm. Och det har för ni har ju haft liksom några sådana här konferenser, eller inte några, ganska många egentligen, runt omkring över Sverige, eller hur? Visst är det så? Ja, precis. Vi har tidigare, nu har vi varit här 7 år tror jag. Ja. Innan så, eller 8 år kanske, så var det på, just sommarkonferensen har varit på lite olika platser. Men sen ledarkonferenser, så nationella, så har vi haft i Göteborg och i Stockholm, i Falun och i Malmö. Så. Mm. Men sommarkonferensen nu senaste 7 eller 8 år här. Ja. Okej, men så att det är liksom mest är att liksom uppmuntra och styrka församlingar och så. Ja, men det är lokala församlingar är fokus mycket och att man utifrån det missionella uppdraget att ge Jesus till våra platser. Men så är du ju också, du är pastor i Citykyrkan i Stockholm. Ja. Hur liksom, vad ser du Gud gör i Stockholm idag om vi säger så? Ja, men jag tycker att Stockholm de sista 10 åren tycker jag har förändrats och blivit mer öppet som jag ser det. Ja. Jag tycker att sekulära, som vi kallar oss ibland, har liksom, den sekularismen tror jag har gjort oss så tomma, om vi pratar i generella termer, som jag använder ikväll, och vinet är verkligen slut. Ja. Så jag tycker, när jag pratar med de som är i min ålder sådär då, att dels har de inte samma fördomar mot kyrkan som en äldre generation kanske hade, utan de är ganska bara helt ovetande. Mm. Så jag bjuds in att, jag menar, hålla då bröllop eller det var någon, jag menar, liksom bjuds rakt in i världar som tidigare kanske bara Svenska kyrkan skulle haft tillgång till eller inte en frikyrkopastor skulle liksom, men nu bara, ja men det öppnas upp liksom. Kom liksom. Wow. Jag har haft 2 sådana typer av vigslar just. Och det har varit någonting som har öppnat upp hela sfären av människor som har blivit mina vänner. Mm. Och då är jag mår ju väldigt gott att ha. Alltså, i kyrkan kan man ju bli lite väl mycket instängd då. Så jag tycker Stockholm är öppet. Mm. Hela också den genomströmmen nya människor från andra nationer. Jag nämner ikväll migrantförsamlingar. För visst har ni också det, en internationell
vad säger man nu då? Ja, internationella församling, ja, gudstjänst. Ja, efteråt också, för den har jag varit på. Ah, det är okay. Jättehärligt. Ja. Men det är lite så afrikansk stil, eller hur? Så ja. African... Ja, men precis. Ja. Det, jag gillar är, det alltså. Den är international, City Church International, så det... Vi ser oss som en kyrka och en familj liksom, men vi har två gudstjänster och två gudstjänstgivande församlingar. Så det är liksom, och det har med storlek att göra, för de är 250 och 40 nationaliteter. Sen är det, om du säger lite mer, kanske upplevs mer afrikanskt, för det är flest numera. Men det här var också då, det är några år sedan jag var där. Ja, så det har nog förändrats mer. Lite så. Det är mer uppblandat sådär då. Ja. Så att, men det är väldigt, väldigt bra, väldigt roligt. Vi är tacksamma för den större bilden. Vi, kulturellt Sverige är en ganska liten anknam. Att vi får liksom se lite mer av vem Gud är och hur han är. Bara liksom tänker på det här också. Liksom hur, man märker det här livet som du har också med det här inre livet. Liksom, den heliga ande och verkligen hur du bara... det du talar om och det du berättar om. Man märker att det kommer från det inre livet med honom. Liksom. Men samtidigt så... Människor som kollar på det här nu, hur... kan de få kliva in i en gemenskap med den heliga ande? Hur kan man få liksom, hur gör man det? Du vet om jag... Ja, men precis. Hur skulle det se ut för dig lite så här? Not to put you on the spot, men... ja, men jag kan referera tillbaka till mitt eget vittnesbörd, min egen berättelse. Och jag hade nattmötet här igår för tonåringarna och delade och... ja, just den här hunger och längtan, alltså den är ju... avgörande, tänker jag. För Gud kommer ju inte bara... Inte vanligtvis brotta ner oss. Nej, men liksom... utan den längtan som du har som sitter och bara... Men Gud, jag vill också ha ett liv med dig. Och jag tror att Gud gillar det. Det finns en berättelse i Bibeln om Jakob, en bibelsk personlighet. Och han vid tillfälle brottas med Gud, liksom fysiskt med en ängel. Och hans uttryck där gillar jag. Jag släpper dig inte med mindre än att du vill signa mig. Wow. Och det skulle jag vilja uppmuntra dig som sitter där hemma. Om det nu är din egen relation med Gud. Eller kanske om det är en sjukdom eller en svår situation. Gud går att ta tag i på det sättet. Mm. Som kvinnan som sträcker sig efter hörntofsen på Jesu mantel. Liksom, i massorna bland de alla andra. Men jag vill ha ditt vidrörande. Och där är Guds närvaro och tillgänglighet 100%. Sen kanske det inte blir det liksom... maxvändningen i en vändning så. Men där börjar liksom Gud röra vid dig. Och så får jag påminna om att det alltid finns mer. Gud är så stor. Det finns ett sånt liv med Gud. Så den här hungern, nyfikenheten på att liksom söka och säga, men Gud, ja då. Jag vill också få uppleva detta. Så det är min liksom, ett enkelt liksom förhållningssätt som Gud gillar, tror jag. Be så ska du få, sök ska du finna. Bulta. För, alltså, för jag tänker på det också på personligen själv. Det är så många gånger när man har gått igenom typ, så här, torra perioder, du vet, ökenperioder. Ja. Liksom. Och så, bara varit, så här, har det varit vissa säsonger jag bara var så här, nu har jag fått nog. Du vet. Nu, är bara, så här, nu är det nog. Alltså, jag var så här, alltså Jesus, jag går in och så låser jag in mig. Alltså, avsiktligt. Jag säger till ingen, jag bara pratar inte med mig. Kommer så knacka på dörren. Så här. Du vet, så här, familj gjorde man det också. Så, här. Så bara låste jag in mig där och så bara så här, Jesus, jag tänker inte gå ut härifrån. Nej. För du har rört vid mig. Nej. Och ibland kanske det har tagit, alltså, det har faktiskt tagit några timmar. Ja. Du vet. Men så kommer Guds ande. Och så här, men jag tror att det är det här som du pratar om. Den här lite, ibland vill Gud kanske se det där. Ja. Lite grann av den här envisheten. Eller vad tror du? Jo, men liksom, Jesus beskriver Guds rike som en pärla. Ja. Mer värd än alla andra pärlor. Ja. Som en skatt som man säljer allt för. Mm. Och, så där. Och det som är dyr... Guds rike, Guds relation är så dyrbar. Om vi inte... Om vi inte värderade... Så liksom Gud låter oss söka för att vi också ska få värdera det vi får. Ja, just det. Och jag, när jag var ung och även nu, men framförallt när jag var ung, och så kom jag ihåg, då kunde jag också stänga in min, jag hade en ganska stor garderob. Ja. Så till mina föräldrar, jag är inte tillgänglig, nu ska jag söka Gud. Så stängde jag in mig där och tänkte, nu är jag här tills Gud möter med mig. Måste inte alltid göra så, men det var liksom... Men ibland måste man. Ja, men ibland måste man det. Ibland måste man bara. Komma undan. För man är liksom, man är tillgänglig, man är liksom på gång. Och Gud bara, hallå. Ja, exakt. Medan vi springer bort i vår egna lilla värld. Liksom. Ja. Så jag tror att det inre livet har mycket, jag menar, det är det inre livet. Ja. Alltså det har med att stänga av eller dra sig nära med. Jag menar, för min, de här New Wine har betytt väldigt mycket livsförvandlande gudsmöten. Mm. Så det finns ju både det här
dra sig undan. Ja. Och dra sig nära där källorna är. Ja. Jag ser att här möter andra Gud, dit drar jag mig. Mm. Och så därför är vi här. För jag menar, jag är med och betjänar, men jag blir ju lika betjänad själv. Ja. Jag går ju härifrån fylld. Så. Wow, så, så både längtan personligt och miljön man drar sig till. Mm. Man blir lik där man umgås, brukar vi säga. Sant. Mm. Umgås med hungriga människor, umgås med människor som har ett liv med Gud. Då hungrar man själv sen, alltså smittar av. Ja. Mm. Precis. Men Paul, alltså tack snälla att du kom hit och att du orkar ta dig hit och prata med oss lite grann och dela lite grann från ditt liv. Så tacksamma. Mm. Och så tacksamma för ditt budskap, verkligen som välsignelse. Mm. Så be blessed brother. Och så får du säkert komma och hälsa på oss snart igen, om du vill. Det gör jag gärna. Tack så mycket att du fick komma. Tack. Då har vi en annan gäst med oss nu och han heter Gabriel. Varmt välkommen ska du vara, Gabriel. Tack så jättemycket. Yes. Och då, du är ju lovsångare, eller hur? Vill du berätta lite grann om dig själv för tittare som inte känner till dig? Absolut. Ja. Gabriel Gallardo Lantz heter jag. Är 23 år gammal, kommer från Helsingborg från början, är bosatt i Stockholm just nu, är med i Citykyrkan, där ni hörde Paul precis som är föreståndare. En av lovsångsledarna där jobbar i Citykyrkan med bibelskolan som vi har där, IBS bibelskola, och lite annat administrativa grejer. Och så har jag förmånen att få vara med och leda lovsång på Nuan-konferensen här. Gift med Judith, som är min fru, eftersom jag är gift med henne. Ja, exakt. Ungefär så, det är väl den jag är. Ja, jättebra. Men så vad ser det ut för dig, alltså lovsången, liksom, vad ser det ut för dig att leda lovsång och leda folket in till en lovsång? Jag älskar att prata med lovsångare, för att det är så speciellt, vet, när man hör era hjärtan också. Liksom hur, att, ja men vet du vad, nu kör du. Berätta lite grann, vad är det viktigaste för dig när du leder folket in i lovsången? Just det, bra fråga. alltså först och främst så tror jag att det viktigaste är att kunna möta församlingen som man leder, vare sig det är liksom en hemgrupp eller det är på en sån här konferens eller det är i min hemförsamling på söndagarna. Så tänker jag att lovsången och tillbedjan måste få vara en resa som alltid är närmare Jesus. Liksom det handlar inte om mig, det handlar inte om någon annan, utan det handlar om att församlingen behöver få möta Jesus gång på gång. Wow. Och det är jag övertygad om. Och då tänker jag att min uppgift som lovsångsledare och det jag strävar efter är att på något sätt ta de som jag leder, vilka det än är, hur stort det än är, från en plats till en annan, närmare Gud helt enkelt. Och vad den startplatsen är, är ju väldigt olika. Ja, ja. Men det tänker vi jag är... Vi kommer ju från olika bakgrunder och så platser. Så är det, precis. Och jag tänker nog, min roll som lovsångsledare tänker jag är, om jag lyckas få församlingen som jag leder närmare Jesus, vare sig det är ett steg eller fem steg under tiden som jag har och som vi tillbör på, så... är jag nöjd. Wow. Det tror jag. Bra svar. Jag gillar det. Men så då har du jobbat inom lovsången då länge eller? Nej. Varför är du gammal är du? Jag är 23 år gammal. Ja, 23 så var jag. Så jag är still young. Ja, yes. Jag har jag flyttade upp till Stockholm 2015 för att gå bibelskola då. Mm. Så då gick jag bibelskola i 2 år egentligen. Ja. Och sen efter det så har jag väl blivit involverad i Citykyrkan då och bibelskolan, och så har vi en lovsångslinje som löper parallellt med bibelskolan. Så där har jag blivit involverad. Så man kan väl säga att jag har alltså jobbat med det på det sättet under 2 år. Men sen har jag lett lovsång i min hemförsamling då som jag kommer ifrån sen jag var kanske 13 eller någonting. Okay. Så jag har lett lovsång ett tag. Så du har hållit på med det länge liksom? Ja, men det har jag gjort. Ja, haft förmånen att ha ledare runt mig som har stöttat upp mig ända från början. Så det är jätteglad för. För jag tänkte på det, liksom jag känner att jag kan våga ställa den här frågan eftersom att jag ser att det har ett sånt starkt inre liv med den helige Ande. Din personliga tid när du är med honom, när du lovsjunger Gud liksom ensam i din ensamhet, när det är bara du och Jesus. De stunderna, vad skulle du säga att de liksom betyder för dig? Alltså först och främst tänker jag att det är där jag tänker vilken tjänst man än står i, vare sig man står i en lovsångstjänst eller man är pastor eller man är jag tänker alla vi kristna är kallade till något, och då tänker jag att på något sätt mötet med Jesus och andens liv måste vara pulsen i allt vi gör, så jag tänker att det är väldigt viktigt för mig som lovsångsledare att ständigt få möta Gud.
Ja, det tänker jag väl är det gör på något sätt. Det är det du tänker liksom på, att när du är också i din personliga tid då? Ja, men det skulle jag tro, att det är på något sätt det är det som gör. Sen tror jag att det finns ju många olika synsätt på det. Mm. Jag, och på något sätt vad man behöver. Men jag tror att jag har ganska, vissa behöver ju liksom en timme på morgonen. Ja. Eller du vet, man behöver sätta upp ramar på det sättet. Ja. Jag tror att jag har ganska, jag tror att jag är lite av att jag alltid går runt och på något sätt kommunicerar med Gud. Ja. Sen kan jag alltid bli bättre på att be mer och läsa Bibeln mer. Men jag tänker att det måste komma inifrån på något sätt. Jag förstår vad du menar. För jag är lite grann lite samma sak. Alltså man pratar ju med honom hela tiden. Det är ju en daglig relation man har med honom. Det är, det är din vän, det är ju liksom din, det är din Gud. Och det är klart han är med dig hela tiden. Så man umgås ju alltid och pratar med honom. Exakt. Men vad är det du skulle vilja se i lovsången i Kristi kropp i Sverige? Hur tror du vi kan liksom jobba på det? Ja. Jag tror att... jag tror att på något sätt tillbedjan som är väldigt intim och liksom tillbedjan som är jag tror att all tillbedjan är andefylld, men om man tänker liksom den intima, att mötet med Jesus, tänker jag alltid grundar sig i en längtan efter mer av honom själv, och jag tänker när jag slutar längta efter mer vare sig det är någonting mer i form av att någonting som jag kanske inte har sett ännu. Alltså på något sätt, jag längtar efter mer av honom. Längtar efter att upptäcka mer av honom. Jag längtar efter mer av att se hans rike här på jorden. Mm. Jag tänker när jag slutar längta efter det. Då blir inte heller min tillbedjan framåtlutande. Ja, just det. Och det tror jag, det längtar jag efter att se i Sverige. Mm. Ett folk som är, som på något sätt vet vem de tillhör. Ja. Och som sträcker sig efter mer. Och hungrar och, liksom då. Precis. Mm. Jag tror det hänger mycket på hunger på något sätt. För det jag sträcker mig efter, det är också det jag får. Kan jag bli, exakt. Det jag hungrar efter, det kan jag också bli mättad utav. Exakt. Så att, men det där tror jag verkligen på också. Det är så starkt liksom, att kunna få komma in och hungra. Men hur tror du bara, en fråga till då. Hur tror du att man kan hungra? Att om vi ser nu folk som kanske tappar hungern, du vet, och bara vet inte hur de ska få upp den igen. Ja. Hur kan man hungra efter Gud igen? Oj, bra fråga. Jag tror, alltså på ett sätt så tror jag att för mig är det så i alla fall. Att när jag möter Gud, ett möte med Jesus, det gör mig alltid mer hungrande. Ja. Det är på något sätt grejen av att jag äter mig inte mätt, utan jag äter mig mer hungrande. Mm. På något sätt. För att när jag ser och upptäcker mer av vem han är, då på något sätt föder det en längtan i mig att det måste finnas mer. Om han är så här god, på något sätt som det står i Bibeln att han är, om han har dött för mig. Jag kommer aldrig förstå det helt och fullt. Ja. Men jag tänker i min tillbedjan så på något sätt, ju mer jag får tag på det, desto mer längtar jag. Det är väldigt svårt. Men jag tror att på något sätt, jag tror att tillbedjan måste börja i en upptäckt och uppenbarelse av vem han är och vad han har gjort för oss. Ja. Men okej, kan vi göra så här, Gabriel, då? För jag upplever det ligger som smörjelse över ditt liv också. Skulle du vilja be för våra tittare som kollar, bara väldigt kort bön, om att få komma närmare den helige ande och komma in med det här med lovsången och tillbedjan som du pratar om? Absolut. Yes. Yes. Mm. Så Herre, vi tackar dig för att du är god. Vi tackar dig för att du är en kärleksfull Gud och för att du vill vårt bästa, Herre. Jag ber för alla som ser det här. Jag ber att du ska få föda tro, föda ny vision, föda ny hunger och föda ny längtan, Herre. Mm. I Sverige, i vårt land, i kristenheten, men inte bara i kristenheten, utan låt det få gå längre, Herre. Så vi ber om en ny längtan, vi ber om nya drömmar för de som behöver det, Herre. Mm. Och vi ber om mod att få sträcka sig efter mer, Gud. Mm. Så vi välsignar det du gör i det här landet, vi välsignar det du gör i varenda människa som ser det här, Herre. Tack, Jesus. Och så tackar vi dig ännu en gång för att du är god och du är kärleksfull och du är nådefull, Herre. Mm. Vi ber så i ditt underbara namn. Tack, Jesus. Amen. Amen. Tack för att du har varit här med oss och för att du bara delar så frimodigt också med oss, och vi får verkligen få höra från ditt hjärta. Jätteunderbart. Jag älskar det, att få träffa olika människor och du vet, få höra olika liksom, bara deras hjärtas böner och bara berätta från sina egna liv. Mm. Fantastiskt, Gabriel. Ja. Tack så mycket. Tack så att du mycket. Var här. Tack. Yes. Vi kommer att fortsätta sända imorgon igen. Är vi här igen 9:00. Är vi på New Wine igen. Häng med oss. Också berätta in för oss. Skicka in till oss vad Gud gör i ditt liv om du blir berörd, för att följa med och för att se oss. Vi vill gärna veta vad Jesus gör i ditt liv.
Vi vill verkligen bara se allt det som pågår i ditt liv. Och om du, vi har varit inne med en signelse till dig, om Gud gör någonting speciellt i livet ditt, så berätta för oss. Vi vill veta, vi vill vara en del av din resa. Vi tackar för oss ikväll och så syns vi imorgon. Hej då!